till gitarrlektion nummer 2. Och ja, det första vi måste göra är ju att stämma våra gitarrer så att de låter lika. Och det här med stämning, det var ju så här då att då jämför man med en med lika. Nu skruvar jag på den här. Alltså E. Ljusa E-strängens skruv. Så att den blir fel. Och då hör du att det är fel. Det är pling, plong. Då måste du alltså skruva på stämskruven och det skruva samtidigt som du spelar. Spela först och skruva sen. Då hör du. Och om du skulle komma för långt, då hör du det också. Hör du? Att nu är det pling, plong. Det är liksom för. Den här är för ljus. Och då, det där är lite svårt att höra när den är för ljus. Det är mycket lättare att höra när den är för mörk. Så skruva ner ordentligt så att det är riktigt. Pling, plong, pling, plong, att det är, nej, det är för, den är för, min gitarr är för mörk. Om vi säger att det här är min gitarr, och det här är din gitarr. Nej, den är för mörk. Så lika som kan bli. Så då tar vi alla strängarna. E, B, G, D, A, E. Och då kan det vara smart att vänta en halv sekund innan du spelar din gitarr. För då är det lättare att höra. Så vi tar så här då. Min. Och så B-strängen. Och så tar vi G-strängen. Så tar vi D-strängen och då tar jag tummen här. Och så A-strängen. Och så E-strängen, mörka E-strängen.
kanske våra gitarrer är lika, så att vi kan spela tillsammans i slutet på den här lektionen. Okej. Då ska vi spela en låt som jag kallar för E och B-låten. Och då parkerar du tummen på mörka E-strängen och så väljer du någon av de där tre. Den som funkar bäst. Och så spelar du på ljusa E-strängen. Jag väljer ringfingret. Men du får välja det som funkar bäst för dig. Parkera tummen och välj ett finger och så sätter du det på E-strängen, tunna E-strängen, och drar tills strängen lossnar från fingertoppen. Och då landar fingret på strängen bredvid. Och det är bra, för då är det lätt att hitta tillbaks. Så. Och då ska vi ha fyra toner. Sen, när vi är klara med det, så ska vi ha fyra toner på B-strängen, tonen B. Och då landar ju fingret då på strängen bredvid igen. Och sen ska vi ha två på E-strängen. Och sen ska vi ha två på B-strängen. Och så ska vi ha en på E-strängen. Så det blir alltså 4, 4, 2, 2, 1. 4, 4, 2, 2, 1. Så börjar jag. Tillsammans, då måste man ju räkna till fyra och sen börja spela och så hålla samma hastighet. Så om jag räknar nu, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Det är nog det mest rätta. Ja, vi kör på det. Jag måste räkna först. 1, 2, 3, 4.
på de här mellanrummen som finns. De här mellanrummen, de kallas för band. Första bandet, andra bandet, tredje bandet, fjärde, femte, sjätte, sjunde, sjutton, nio, tio, elva och tolfte bandet. Och tretton, fjorton, femton och sådär. Men här, där gitarren liksom börjar, där är tolfte. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åtta. Åttonde, nionde, tionde, elfte och tolfte. Och då är det så att det blir olika toner om man trycker ner ett finger. Det blir olika toner. Det som händer är alltså att när du trycker ner ett finger så trycks strängen mot den där metallstaven. Du gör alltså strängen kortare. Om vi säger att nu är strängen så lång. Om du trycker ner här så är strängen bara så lång. För det trycks ju mot den här bandstaven. Det här som är här, det betyder ingenting när du har tryckt ner där. Utan då är strängen härifrån till dit. Och en kortare sträng blir alltså en ljusare ton. Så att om vi ska få D, alltså fjärde strängen, D-strängen, utan den här, att låta som ett E, så måste vi trycka ner D-strängen på andra mellanrummet, andra bandet. D utan att trycka ner, och så trycker vi ner, då får vi tonen E. Nästa ton i alfabetet, nästa bokstav i alfabetet. Om vi tar tonen A, utan den här va, A-strängen, tonen A, trycker vi ner andra bandet så får vi tonen B, A och B, alltså B och E, A och B, och då har vi alltså tonen E där, trycker vi ner D-strängen, andra bandet, och tonen B, A-strängen, andra bandet. E och B. Där har vi E och B. Och då kan vi spela samma låt med de två tonerna. Och då vill jag att du parkerar de här tre spelfingrarna. Ringfingret på E-strängen, långfingret på B-strängen och pekfingret på G-strängen. Och så spelar du med tummen. Då kommer du ihåg att tummen måste vara framför pekfingret så att de inte krockar. Så de får varsin, så de får plats att spela. Tre fingrar där och tummen på D-strängen. Och trycka ner på andra bandet. Då kan vi spela samma låt med de två tonerna. En, två, tre. Ska vi ta en till, och det är så här då att ljusa E och jätteljusa E. Jätteljusa E, det är alltså när man trycker ner tolfte bandet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12. Alltså ljusa E och jätteljusa E.
ljusa B och jätteljusa B. Då har vi alltså E och B där. Genom att flytta fingret mellan första strängen och andra strängen. Och då kan vi spela samma låt där. 4E, 4B, 2E, 2B och 1E. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Alltså tre ställen att spela den här låten. Du har och så parkera fingrarna och spela med tummen. Och så spela med valfritt finger, parkera tummen på tjockaste sjätte strängen. Mörka E-strängen och så tryck ner på 12:e bandet. Okej. Då tar du en liten paus nu och så övar du på det här. Du övar på finger som du tycker är bäst. Okej. Nu, medan du tar paus och övar så ska jag stämma om gitarren. Ja. Jag vill ju gärna ha att D-strängen eller att mörka E-strängen låter som D-sträng. Då gör jag precis som det nu stämmer. Att jag skruvar ner den så att det är pling och så. Nej, alldeles för mycket plong. Men då måste jag sätta på en sån för att våran gitarr ska låta lika. Ja, men då ska vi spela E och B-låten. Och då är det ju viktigt att vi spelar lika fort. Och det kommer du ihåg från förra lektionen att då räknar vi fyra. Den här låten går i fyrtakt. Första lektionen gick i tretakt. Så nu får du lära dig fyrtakt. Så då räknar man till fyra. Och sen spelar man lika fort som man har räknat. Och nu ska du spela E och B-låten. Jag kommer att spela någonting annat. Okej, är du med? Nu räknar vi in. 1, 2, 3, 4. Gick det bra? Ja, det tror jag säkert. Okej, vi tar det en gång till. Nu säger jag dina toner. 1, 2, 3, 4.
tror jag vi börjar kunna den här låten. Nu kör vi den 2 gånger i rad utan att jag säger någonting. Vi bara räknar till 4 och sen kör vi. Är du med? 1, 2, 3, 4. Snart, vi kan ju snart spela på konsert, eller hur? Vi ses på nästa lektion.